Där slås hörnan, lång sådan också. Nickas in i boxen ännu en gång. Nej, den träffar ribban till och med. Så får han bollen här också. Bullo tar tre spelare med sig. Där kommer ett skott till slut. Den träffar ribban på returen. Offside. Azizi fångar upp den bollen och sätter den riktigt fint på kanten. Har mycket ut att gå på här, Durmaz. Durmaz får vi ett inspel. Där kommer inspelen. Nikolic helt fri och det är 1-0 till Vasalund. Örebro då. Kan man skapa någonting direkt kanske? Den bollen är riktigt fint spelad. Så får han till ett avslut och det är mål! Vilket mål han gör! Fällrat! Oj, oj, oj! Bollen är fint slagen. Durmaz gör det ännu bättre. Durmaz sätter den på djupet mot Traoré som sätter in den. Nikolic för andra! Nikolic missade det läget! Och vi har inte 2-1. Sätter igång frisparken här, lång sådan, högst upp på den här. Dumbia som skarvar in den bollen, men ingen är med på den sen i Vasalund. Två mot två läge, får vi se vem som får ner den här bollen. Den bollen är inte alls bra mot... Där går bollen hos Fedrat som sätter ut den mot Lamu som drar på med skott. Inga större... Manar istället Durmaz, tar sig förbi. Sätter den där mot Zatara. Inspelet här från Dombia, högst upp på den är Bulut. Men får tyvärr inte ner den bollen. Slutet mot Durmaz som tar med sig den på ett tillslag. Durmaz Hernandez nästan så att han river ner. Zatara sätter pipan i munnen. Nikolic kliver fram och vi har nästan en räddning, men det är tyvärr. Här kommer hörna från Durmaz mot första stolpen. Först på den är även Zatara. Men ingenting som hotar. Dombia andra läget. Och vi har en inspark.